Poddy, the MLB Fag Blogger. God morgon, god middag, god kväll. Mitt namn är MyPod och idag har jag tänkt fortsätta på min MyPod World. Och jag har sagt tjena gubbs, ska jag vara. Och vem pumpar? Så pumpa, jag är bara inte en pump fan för att få såhär snabbmat eller något. Jag kallar det så här. I McDonalds inte snabbmat, meloner är snabbmat, säger vi. Så här är min farm. Den är väl ganska lång just nu. Däremot behöver vi inte få som håller på att trampa ner skiten. Så vi ska bara väl gå. Jag kan farma en reach va. Kommer nej fan, jag orkar inte. Vi går till och minar redstone. Vi ska väl börja gå mina. Oh jäklar vilken snygg animation de har. Jag har inte så här tänkt så mycket på dem att de så här äter gräs och sånt nu. Inte något speciellt direkt. Jävlar vad många som gör det. Det ser så himla fult ut. Jag kommer ihåg när Minecraft var så himla klassisk ull. När man typ stod på ett får då fick man ju ull. Och sen nu när man slår på ett ull. Eller så här, vet jag den. Då droppar själva ullen. När man slog den på den förut. Då hade den fortfarande sin ull kvar och sånt så. Det var ganska fult, men alltså Minecraft har uppdaterat sen fan, vad var det för INF Devil, fan kallas. Ja, det har uppdaterat så mycket mera och jag är glad för det. Alltså, vissa uppdateringar gillar jag absolut inte. Vissa uppdateringar bryr inte mig om, vissa uppdateringar gillar jag. Så det är helt enkelt så. Guld, ja det kan man ta upp. Det är väl alltid bra att ha typ någon slags guld som om jag bestämmer mig för att göra en liten railroad till peak eller något. Kan jag bara helt enkelt. Ja, jag så. Så. Här har vi lapis lazuli. Jag gräver helt, eller just nu en helt random väg. Jag kanske köper peaceful. Nej, jag köper hard. Första gången jag var typ rätt. Så jag vill ha en shot. Eller är det vatten här? Ja, det är vatten. Det är svårt att se vatten med det här vattenmoddet. Men det är vattenmoddet är fan värt att ha. Så ibland är det drygt, ibland är det inte drygt. Jag borde köra med ljud. Jag brukar stänga ljudet när jag är vid mobspawnen på minus app. För det låter för jävligt. Helt enkelt, så ledsen för det. Jag har inte direkt något att prata om. Jag tänkte livestreama lite mer. Alltså jag är en sån här som istället för att så här, lägga upp två klipp per dag kör en livestream istället på typ per dag. Det är helt enkelt roligare och det är faktiskt längre. Men alla kan inte titta på det, den är negativa. Och om ni undrar vad jag brukar skriva att jag har livestream. Jag brukar däremot skriva det på DD, YouTube och Twitter. För er som inte följer mig på Twitter kan nog göra det. Just nu kan jag inte länka min Twitter-kanal. Men jag tänkte börja ha min Twitter nere vid description. Så. Den heter MyPodHD. Jag kommer inte ändra den. För jag har inte sagt att MyPodHD är nere. Jag tänkte använda MyPodHD som mer ett... när jag typ lägger upp... när jag lägger upp... Vilket block har vi på? När jag lägger upp... Fan, jag fick hjärnsläpp. När jag lägger upp... Nej, ingen aning vad jag tänkte säga. Nej, ingen aning. Vatten ovanför mig. Så ska man hacka ur det här. Jaha, var det så där långt? Det trodde jag inte. Då går vi bara en bit härifrån så vi slipper bli skölda om man gräver för mycket. Så nu ska vi bara köra det klassiska mining på 12. Iron. Alltså iron har blivit för enkelt att hitta. Jag har typ gick mine en halvtimme eller någonting på minus app. Och nu har jag typ tre slags iron. Det är tre slags iron. Det är ganska lite om man vill helt enkelt göra typ railroads eller något liknande sånt. Men ja, det är ganska enkelt.
Ledsen om inte ni tycker det här är intressant att titta på. Men Minecraft, det är en del, alltså mina, det är en stor del av Minecraft, så varför ska man klippa bort den stora delen av Minecraft? Kanske inte för att den är så rolig, men alltså livet it. Ni får höra mig prata. Men om jag livestreamar, då blir det faktiskt längre, för jag kan livestreama hur länge jag vill. Alltså, jag brukar ju bara spela normalt och som jag brukar vanligtvis spela. Jag brukar gå in på olika server och sånt. Jag brukar gå in på DD, kolla om någon svär. Gå in på Max Up, sitta och gamea där. Om ni fattar vad jag menar. Jag kör helt enkelt vanligt där. Jag brukar ha någon i samtalet som typ någon av min kompis helt enkelt. Eller mina kompisar. Spentechnorol. Bara någon jag pratar med. Man kan ju sitta ensam och lyssna på musik. Kanske inte så underhållande, men... eller vad vet jag. Oh, just det, vi skulle ha redstone så. Jag bara, fan redstone. Fan. Ooh, hitta en mine. Alltså, att hitta mines under marken, det är ju bara... Nej, men... jacklar. Det är bästa sättet att hitta resources. Resources. Jag ska... jag behöver... jag har. Bra. Jag behöver nypick. Så därför jag bara, jag tror inte jag hade någon. Jag tror jag behövde gå och grilla iron, så därför jag kommer inte en suck. Här måste lava. Och där fick jag spiklag. Jag gick nästan i lava eller in i lavan. Här ska man bara. Och några tips kan man faktiskt bara lägga på torches överallt här. Då grillar sig upp. Kan man faktiskt ta bort lava ganska enkelt. Eller det är inte så himla effektivt kan man väl säga, men nej, det är inte så dumt. Så oh my god. Thank you lord. Sen jag tycker det är fan skönt att den är disabled på grund av det här. Men är det skeleton? Yes. Oh nej. Do not spawn mobs. Alltså, jag ska inte hacka sån där. Nu ska jag göra en mob trap. Det här vill säga att jag behöver också göra en hiss. Jag är inte den bästa på mob traps. Får jag kolla upp en snabb tutorial och då får vi bygga den nästa gång. Cocoa beans, cocoa, saddles. Vi kan lämna luften där kvar. Först ska vi bara göra så här. Bam. Så jag tog en bild på vart det är helt enkelt. Men det är inte så svårt att titta hit på, gå hit ner och sen in i min mine. Okej. Så det är väl nu är den här grottan jag väl rensat ut den här grottan, så är det klart med det. Jag har 23 iron på mig just nu. Vi kan droppa den här i lavan eller något så. Med dig och såhär ser det liksom fel om man bara whoops, jag råkar ramla in. Vi gör en workbench här va. Så och ni gör en pick. Jag har däremot inte någon kunskap just nu av att ge en mob trap, alltså en bra. Jag vill bara kolla upp en liten snabb tutorial om jag gör en bra, eller typ den bästa, jag har ingen aning. Så jag vill bara kolla upp det innan jag gör en video om, eller när jag bygger själva apparaten. Så. Sen har jag inte något behov att mobspana just nu, för jag behöver diamonds, typ 4 diamonds, för då 4 diamonds då får man ett enchantment table. Hur då? Ja, det var en diamond pick och en vad heter en diamond pick. Så creepy. Det här är också skönt att gräva jag. Vänta. Det är väl boktolmaska. Jag har ingen aning varför. Så vi borde blocka av allt det här. Det är en ljus. Så det finns ingenting som vanligt.
Det är synd att inte man kan kolla under lavan, för jag vet, I know, jag ska vara, men det känns alltid som, oh, nu har jag släppt in lavan också. Det känns alltid som att att det finns. Att det finns lite diamonds under. För när jag väl brukar ta bort det, då brukar det komma upp någon typ diamond. Men jag orkar inte göra det för tillfället. Jag har 49 gravel på mig, så jag kan om jag vill, men not right now. Så vänta. Alltså jag är seg på Minecraft, eller ska jag säga, jag är seg om man alltså. Mina let's plays går segt. Alla kommer så här före mig, alla bara speedar igenom Minecraft. Jag är en sån här som bara chillar, snackar om vad jag vill. Inte om något speciellt, inte något intressant. Kanske någon gång ibland något intressant, tror jag inte. Men jag brukar prata nästan om vad jag vill så. Och jag behöver redstone. Alltså jag glömmer alltid bort det. Ja just det, jag behöver redstone. Så vi kan ta upp det där. Hur kommer man dit då? Så. Ett block. Are you serious? Are you serious? Jag har verkligen ingenting att göra just nu, så vi ska bara. Oh, it's iron. Jag ska nog livestreama senare ikväll. Inte just nu i alla fall, men jag har ingenting att göra just nu. Jag spelar in, jag typ bara snacka skit. Lite såhär freaked up, och jag gick precis, eller nästan precis in i lavan. Eller lava, så dammas, vänta, men jag ska försöka få en rikedomspick, eller efficiency diamond pick eller någonting. För det är mina favoritpickaxes. Det går så himla snabbt att mina så. Jag tror jag skiter i det här hålet, jag orkar inte. Så om ni inte visste det, om man hoppar medan man springer, då går det helt enkelt snabbare så här. Så ska man mina av det här. Oh, där kom vatten. Men jag vet inte hur länge jag har filmat in. Jag tror jag hamnar i lava eller något. Kol. En kol. Are you serious? Are you serious? Det borde hållas lite bakom eller något. Resten. Så det är min högsta prioritet för det är att bli klart farmen just nu. Och sen gör en zombiefarm och sen ingen aning. Jag är hjärnsläpp igen. Jag får hjärnsläpp oftast när jag är trött. Det är ganska tidigt på morgonen så. Egentligen är det typ klockan 12 eller något. Men det är ganska tid så för mig. Men jag tror jag ska börja avrunda det här avsnittet. Det är inte långt avsnitt alls. Så vad fan har jag gjort på det här avsnittet? Ingenting verkligen. Jag måste typ ha längre avsnitt kanske. Men det var väl allt för mig. Tack. Hej då.